Jag är Alex Svanis, ny tränare för Hammarby fotboll. Jag är en teoretisk manager och min största styrka är disciplin. Tjena grabbar, jag skulle ta tillfället i akt att presentera mig som ny manager för Hammarby fotboll. Ja, men jag tror faktiskt att vi kan sluta i mittenskiktet av tabellen i år faktiskt. Det var precis den här reaktionen jag var ute efter, så nu är det bara att dra igång den här säsongen. Nu kör vi! Ja, ni såg rätt! Alex Svanis, jag tar över för Hammarby fotboll. Och vi ska välja lite kapten och så här. Vi kommer ha Kennedy som lagkapten och vicekapten Erik Israelsson tror han heter. Och här ser vi våra förväntningar. Och de ser väl ändå ganska bra ut. Vi kräver att hamna på mittenplacering i Allsvenskan, så det känns bra. Och vi ska nu kolla till truppen och ni ser här till höger om åldern så ser ni stå förmåga. Där ser man hur bra spelarna är i stjärnor. Sen ser man potential och räck. Vet jag inte riktigt vad det är, det har jag inte faktiskt kollat upp. Men så är det, och vi ska kolla till taktiken också. Vi ska göra vår egen taktik såklart. Men innan det, vad gör jag nu? Varför klippte jag så här konstigt? Skitsamma. Vinner i taktiken nu och här är det nya laget vi har. Vi kör med Pione Zarze, Hallenius, Kennedy där uppe, Fyre, eller Fyre kanske, jag vet inte hur man, Solli, Israelsson, Batan, Christensen, Cetra och Timi Sela och Hopf. Jag kan några av spelarna, inte alla. Men här ser vi hur vi fixar våra instruktioner i matchen. Vi kommer köra mycket högt tempo. Alltså egentligen är jag mer taktisk tränare, jag tycker om att deffa liksom. Men med tanke på att vi är Hammarby, vi har ett bra anfall, så varför ska man deffa då? Nej, då kör vi istället offensivt. Det känns mycket bättre och vi ser här lite övergångar. Jag tycker att vi behöver en mittback. En mittback som kan styra upp allting i laget. En ny sådan behöver vi. Och Valid Atte är ett alternativ. Sen har vi Erik Johansson, ett alternativ också. Vi ser ju statsen här. Där det står värde och ja, vilka positioner man kan spela på och så vidare. Så vi lägger ett bud på Erik också tycker jag nog på 4,75 miljoner. Rickard Magyar, en spelare i ja, mitt favoritlag kan vi då säga HBK. 2 miljoner lägger vi på det. Känns väl okej om vi kan få till Magyar, fast han är en bra spelare så det är inte säkert alls. Och sen har vi Peter Larsson. Och Peter Larsson är ju precis vad vi behöver. Och vi kommer att lägga ett ganska bra bud på den här killen. Jag tror 1,4 miljoner. Det var inte alls bra egentligen. Varför la jag så här lågt? Jag borde ha lagt lite högre. Men vi får se vad som händer med honom. Magyar får bara lämna om tillräckligt högt bud erbjuds, säger Gustafsson. Och här ser vi lite ekonomi och så vidare. Lite coola detaljer i spelet. De förkastar vårt bud på Larsson och det känns ju oerhört tungt för Peter Larsson. Det känns som den där rätta spelaren vi behöver. Och ja, 4 miljoner vill de ha föran, så eller de vill ha 4,75 egentligen, men vi lägger 4 så får vi se. Så gick vi in på Kalmars lag och hittar den här killen, Nena Djordjevic. Oj, ni behöver inte klaga redan. 35 år, jag vet. Men kolla på hans stats. En ledarförmåga och allting, han har allting nästan. Så om vi kan få han här för ett billigt pris så hade det känts så oerhört värt det. Så vi fixar lite budgetförändring igen här. Och vi la ju bud på Nenad. Som faktiskt körde på FIFA-karriär en gång. Så jag tycker det känns som en bra spelare ändå. Och som ni ser så är vi inne i kontraktförhandlingarna här. Och vi föreslår ett villkor här, men han är inte med på det. Utan han vill ha 17 000 kronor per vecka. Och det är faktiskt rätt mycket pengar sammanlagt. Tänk 17 gånger 4 per alltså blir det per månad. Och det är inte dåligt. Men vi höjer han så här. Jag tänker om jag sänker lönet till 14 000 per vecka. Så kan jag höja värvningsbonus så han typ får runt 100 000. För då får han ju ändå en hel del summa pengar i början när han köps. Och sen så får han en lön på 14 000 som inte är jättedålig. Den är inte alls dålig per vecka. Det blir ju, ja vad blir det? 14 plus 14 är
Ja, 28 väl. 28 plus 28 är väl något med 45-50. Något sånt där blir det till slut. Nej, något med 52 kanske. Jag vet inte riktigt. Jag är inte superhyper på matte. Men vi slutför den här affären och vi har nu nästan nenad. Och Roger Ostrand, en eltränare. Jag fick typ något sånt här. Agenten eller någonting tyckte att jag skulle ha en hjälptränare då, eller Jingblad kanske, det var sportdirektören. Så ja, och här ser vi Djordjevic på väg att skriva på för Hammarby fotboll. Och varför inte acceptera detta? Jag menar, vi behöver en stor stark jävel i mitten alltså. En som kan, ja helt enkelt styra upp allting. Och han kostar bara 453 000 kronor. Så att det känns mycket bra och jag kommer att acceptera det här, och här ser ni lite extra statistik på vad det handlar om. Jag kan bara säga, ni trodde kanske att jag skulle köra en karriär med mina kompisar och det var det som var tanken från början. Vi spelade in men servrarna funkade inte och de funkade men de fuckade upp sig alldeles för mycket, så att det är nej. Tyvärr, men det här blir ju kul. Hammarby fotboll. Det här kommer bli underbart. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa gång. Tryck på gilla-knappen för mer av detta. Så ha det gött. Hej.